Så att på bussen på dagen. Du, jag kommer aldrig åka in. Inför B som ska vi alltså försöka få fram några prisutdelningar. Tre steg kvinnor. Och jag är på väg med killarna i kulan. Jag saknar Arvid Koskinen. Arvid, du kan ta dig mot prisbarn. Vad gör Otto nu? Ska han jogga ner den där? Otto, jogga ner nu gubben. Nej, det är där på träningarna varje gång vi pejsar. Så jag vet aldrig vad det blir för pass. Vad är det på? Då blev det 2000 här idag. Han har fått springa väldigt varierande fart upp. Det är ganska skönt. 62. Då har vi vägmanliga 300 meter vid hitet. Eskilstunas Ali Pirko Lissane är den som går absolut mest offensiv på det första varvet och går direkt. Ganska stor lucka. Till vår fortsatt från Bålstad. Det var den första avdelningen, 34 höga på Ali. Efter vår fortsatt så har vi ju Johan Engholm, SLB också. Och även i det här livet så har vi en ganska bred spridning vad gäller roll. Vi har till exempel Tommy Nylander Leslie, född 99. Bara 13 år alltså. Och jämfört med SLBs Johan Engholm, född 60. Fortsätter, dryger ut en ledning, passerar 400 meter på 1,10 ungefär. Resistent passeringar per varv, indikerar den första kilometer på 2,50. Lopp 2,55. Ja, vi fortsätter med prisutdelningarna och Sköldal inte var den svåraste grenen att plocka en delmedalj i. För det krävdes 16 meter och 78 cm gulstötning för att vinna delbrons för Daniel Ståhl och Spårvägen. Cm längre stötte då silvermedaljören från Nordea, Arvid Koskinen. Och Tommy, kom igen. Och förnämliga 17,86 lyder delresultatet för Mats Olsson, Hässelby. Bäst i stan. Ja, det är fortfarande Eskilstunas mål till Hotale som är i ledning efter fyra varv. Har en lucka ner till Pål Skogsjö. Följt av Johan Engholm. Ja, Johan, kom igen nu! Trampa på nu! Tommy. Det är Lars Svärd från IF Triangeln. Jag har med honom i min lista, men jag ser honom på tavlan här. Vi ska förrätta en prisutdelning till. Som ni ser på ljustavlan söker vi Sabina Sandberg, Rika Citreus och Elinor Stinkers för att kunna dela ut seminarierna i höjdhoppet som ni kan ta emot prisfallet. Vi hade en kilometerpassering för Ali på 304 höga ungefär. 304 höga, tempo tar massa sin aning och Pål Skogsjön har sakta men säkert börjat äta upp det försprånget som Ali skapade sig inledningsvis. Bakåt växer däremot luckan ner till Johan Engholm som i sin tur har ett försprång till Lars Svärd. Då Johan, kom igen nu! Där kliver Lars Svärd på. Då är det Patrik Wiklund som helt plötsligt är den som ligger bakom Johan Engholm. Tommy. Och då är det så att Pål Skogsjön passerar Ali. Ja, vi avbryter kommenteringen av tredjedelsloppet för att förära höjdtjejerna. Höjdhoppet där
tredjeplatsen. Bronsmedaljen gick på 1.57 till Elinor Snickars Hässelby. Och lägger vi på en decimeter på det, då får vi 1.67 silverstatet för Erika Citrés. Så hade vi en omhoppning där Sabina Sandbergs spårvägen till slut tog 1.71 och alltså distriktsmästare. Ja, som jag var inne på. Så skedde en växling i ledarpositionen. Det var alltså Paul Storkärn som hade ätit upp Alice Förström och även Godot och nu skapat sig en lucka. Där bak är Johan Wegon på tredje plats. Följt av Patrik Wiklund, studenterna. Jakob Skott, också studenterna. En bit längre ner så har vi även Anders Söderlund som går i förvarning här. Följt av Tommy Lander Lesti från Tullinge Tumba. Jonas, men då har vi ju kvar Björn Andersson på Hållstad som inte ens gått in i tävlingen, men han har visst